skola. Igen. Jag sitter på bussen på vägen. Personen som ville komma tidigare. Jag har ingen lust att gå och jobba. Nej, jag skriver. Det är inga problem med la familia. Och personen säger till min chef på fredag, han bara, du måste komma och jobba på lördag. Jag tittar på honom och bara, vänta du bara. Vem är han som ska säga till mig att jag måste gå och jobba på lördag? När jag står och jobbar 5 dagar i veckan, förstår du? Okej, så jag inte om jag jobbade deltid eller vad som helst, men jag jobbar fan 9 timmar om dagen. Det är fett irriterad på henne. Och idag också, det är klart jag ska gå och jobba. Jag ska bara ge dig en dag, för nu är det inte min kommunikation. Se på, de kan inte tvinga mig för att du ska gå och göra det där. Alltså, nej. Hur mår du då? Jag tog bilder på vagnen innan jag gick. Vill att jag skulle lägga skicka till dig eller vill att jag skulle lägga upp? Kommer se man fastna något i halsen. Nej, korset var jättefint. Fast den är lite solblätsig. Fast man ser inte det så mycket, man ser det bara så där. Quando avri. Men den är jättefin. Alltså där nere. Det kommer ha plats med kossa. Nej, för jag kommer till hitta, de måste inte se lite där inne. Tipo, eller så kan man bara fodra om dig. Alltså jag har någonting i ögat som jag kan få. Eller, jag har fått en grej, jag har vaknat och känt. Fan, idag. Sen att du ska se kavja insmedel i dina hörlurar, jag är någon dom och alla. Jag är fett irriterad och jag går lätt i den här kursen. Så jag började prata med jag också. Jag började prata med honom. Jag började prata med honom.
för att liksom, kan bry sig om någonting. Lilla sjöen. De säger det kändes som att kanske inte var rätt tid att prata på morgonen. Men det var vår tid när vi alla tre var tillsammans, förstår du? Vi sa det så. Sabes que tienen que empezar a ser tú también, que será tu persona sola. Yo fui llorando. Yo fui llorando.
Sipo. Självklart syster, självklart. Thank you.
alltså vissa, jag lovar ju, alltså kunden. Pero como tuviste que pagar más.